vill inte se oss. Nej, han ser inte in, för de här är böjda. Eller, han ser inte in på samma sätt som vi ser ut. Kontaktannonser, erotiska tjänster. Okej, vad ska jag skriva som överskrift? Jag fyller 17 nu. Jag skrev att jag var 19, men... Är det okej för dig? Någon har ringt 107 gånger. Dolt nummer har ringt 107 gånger. Va? Kan du kräfta till då om du får hjälp med bollen? Jag vet, det känns jävla overkligt, liksom. Vem är han?